vet att snart så är det dags igen. 100% på 2-0. Pitta Scudetti avgör. I stort sett helt överlägsna. Jag var aldrig orolig. Nej, det här var klart redan från början. Så mycket skit han har tagit från... Ja, det stod bara det där förut. Prenumerera nu. Tack. Nej, men senare, då är det alltså dags för derby på Nationalarenan mot Hammarby och jag är nu tillbaks i Stockholm och ska se AIK vinna den här matchen med 2-0. Vi ser hur solen stiger över Råsunda. Ser hur hovets is är blank och klar. Och bönderna de gapar ut av fasa. Och slutarna de spejar och tröjorna i AIK. Vi vet att alla vägar bär oss rätt. Och vi är AIK. Och alltid är vi med. Och alltid ska vi se ta poäng. Ibland så kan det blåsa kalla stormar. Ibland kan himlen vara ganska grå. Men när det gäller laget som vi älskar så skiner solen snart på oss ändå. Vi hör de stora tider som har svunnit. Vi vet att snart så är det dags igen. Tycker jag. Ja, i stort sett helt överlägsna. Vi springer jävla skjortan av dem alltså. Det är med varenda duell nästan. Så det ser jättebra ut. Måste man sätta chans nu? Ja, det gör vi. Och det tickar på bra.
Ja, första halvlek slut. Jag är lite inne på det farfar säger också, att vi har varit överlägsna. Vi springer, vi vinner andra dueller på deras planhalva. Vi har ju tre stycken chanser, som, eller två givna chanser som ska vara mål. Vi har sumpat dem tyvärr. Min tippning var att vi skulle stå 0-0 i paus, att vi gör ett snabbt mål i andra, så stänger vi det i slutet. Jag tror fortfarande på 2-0, absolut. Men det är synd att vi inte sett de där chanserna, för det hade vi verkligen behövt när vi har det trycket vi har. Bajens enda period är ju sista två minuterna där man får lite tryck, men man skapar ingen jättechans. Inför! Besara hade lite situationer i slutet som var lite pinsamt från en lagkapten, kan jag tycka. Men de har ju letat efter kort här, de har ju märkt. De ville ha ett för Milo, sparka iväg bollen lite, vill de ha, var jätteupprörda. Fanny fick ett gult till slut, men det var ju liksom för att de fingrade fram det på ett sätt. De sköt ju på dem direkt, men de fick någon frispark. På tal om det så har de fått lite mer, tycker jag, grejer med sig. Men det blir så. När man är dålig behöver man liksom lite extra hjälp åt kraven, så att säga. Och sen ville Besara troligtvis filma till sig något kort här och frispark. Men ja, vi är bättre, vi ska vinna den här matchen. Och vi ska leda med dem i minst en boll. Där det är första, men sen är fotbollen, det gäller att bara fortsätta kriga på. Och sen kommer chansen att komma ännu mer. Så vi vinner där, kommer igång. Som har filat på de grejerna som de gjorde dåligt. Det vill säga de spelar väldigt mycket bakifrån. Nu kör de långbollar. Det funkar mycket bättre för dem. De har vunnit mer dueller och sådär. Fortfarande inte skapat någonting. Men de har lite på man nu. Så det är det något lag som gynnas av det här breaket, så är det väl vi på ett sätt. Jag hoppas något byte. Micke har något att säga till grabbarna. Så kan vi nog få komma vid den här matchen. Det tror jag. Är det taggen?
spelare, men... Mycket känslor där, men det är kul att Gudetti får avgöra. Så mycket skit han har tagit från... Ja, det stod Bayern där förut. Men de har snackat mycket jävla skit om guden, alltså. Du kan hålla käften. Alltså, det här är inte bra för mitt självförtroende. Alltså, jag är så total! Oh. Total asfaltering. Va? Ja, det är helt sjukt. Alltså, förstår du vad Hammarby är? Åka ut till Solna. Och så bara blir totalt. Alltså du vet, alla som är på Hammarby nu ligger någon slags under vägen efter att AIK har totalt asfalterat dem. Ja, det är helt. Det är faktiskt brutalt. Matchen blir 1-0 och det är 1-0 i 92 minuten. Det ska vi liksom inte sticka under stolen. Nej, men matchmässigt, första halvlek, det är en sån överkörning så att det är ju nästan... Alltså jag hade skämt som jag var Hammarbyare så. Ja. Och ja, Europagnaget just nu då. Fan, nästa år åker ju till Europa. Jävla alltså, herrar. Fattar du? Du och jag är någon sån där jävla Azerbaijan eller ja, Österrike. Ja, för fan, det är skoj. Där har vi en vlogg ändå som vi fan inte ska skoja bort. Nej. Jag förvarnade min tjej redan igår och sa så här till henne att vet du vad, går AIK ut till Europa, då bjuder jag dig på Europaresa nästa år. Och, jag menar, det är fan nice. Ja, win. Och så får vi väl åka till liksom Belgien och hänga där i 2-3 dagar. Och sen får hon följa med på matchen om hon vill. Ja, men ja, jag menar, total, alltså total asfaltering. Det händer någonting här, men... Ja, vi ignorerar det. Ja, jag tror att det var en Bayern-kör som låg och grät där borta i kör. Ja, jag lät som det faktiskt. Nej, men fy fan, vad skönt. Ja, men kul alltså, att se det. Varför, ja, det samma fan. Ja. Varför vinner vi då? Varför tycker du att vi vinner idag? Ja, men alltså, för vi är fucking derbykungar alltså. Men det är så gammalt. Ja, det är så gammalt. Men det är... Och vi har någonting som inte de har. Jan Guidetti! Tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera. Fan, jag älskar det. Jigge, marry me. Här har vi segerpizzan. Derbykungarna ska ha lite. Lyckligare än på mycket, mycket länge. Ja. Fan, underbart. Älskar skit. Klart slut.